Hej och välkomna. Vi kommer ifrån Moderata ungdomsförbundet MUF. Och vi är tre stycken här ifrån Växjö som ska prata lite politik och vad vi gör här i Växjö och vad vi gör för er och vad vi faktiskt brinner för i Växjö och också i länet. Med oss här så har jag två fantastiska muffare. Och jag heter Denise Sigvardsson. Jag är muffombudsman här i länet och i Växjö. Och sen har vi med oss Oliver Rosengren. Han är vår toppkandidat både till riksdagen och till kommunfullmäktige. En av våra bästa och grymmaste muffare. Sen har vi också Anna Gusbe som är vår distriktsordförande för MUF i Kronobergs län. Och sen en av våra fantastiska toppenmuffare som ska vara med oss nu och prata lite politik och det vi gör här i Växjö framförallt. Så kan ni inte börja med att berätta vilka ni är? Ja, jag heter då Anna och är uppvuxen här i Växjö. Jag har bott här i större delen av mitt liv. Läser just nu på universitetet till lågstadielärare. Något som jag tycker är väldigt roligt att jobba med barn. Sedan så på min fritid så gillar jag att umgås med mina vänner, laga god mat, jag älskar att dansa, tycker jag är något som är väldigt, väldigt roligt och framförallt väldigt avkopplande. Jag heter då Oliver Rosengren och bor också här i Växjö, född uppvuxen här. Jobbar nu inför valet för Nya Moderaterna, dels här i Kronoberg men också i Stockholm för vår riksorganisation. Brinner för att se till så att vi får förnyat förtroende en gång till. Och älskar varje dag om mitt arbete. Det är väldigt roligt. Vi har väldigt kul i Nya Moderaterna. Kul. Vi ska gå in lite på, vi ska börja med varför valde ni just att bli aktiva i Moderaterna? Varför blir det inget annat parti och vad är det som är just så bra med Moderaterna? Ja, jag ska ju ärligt erkänna att när jag bestämde mig för att engagera mig så var det väldigt mycket utifrån mig själv. När jag skulle välja skola, när jag skulle välja gymnasiet så började jag under högstadiet titta på vart jag ville gå. Och jag tror att jag hade tittat lite för mycket på amerikanska high school-filmer där de pratade liksom om att de valde mer eller mindre hela sitt schema själva. Och när jag då skulle välja gymnasiet så upptäckte jag att så var det ju inte alls utan det var ju bara någon lektion i veckan man själv bestämde över och resten var ju samma för alla. Och då blev jag besviken och tyckte att men jag vill ju bestämma mer själv över min skola. Och då hittade jag Moderata ungdomsförbundet som också tycker att man ska få bestämma mer över sin egen skola. Så att om jag ska vara helt ärlig så engagerade jag mig ganska mycket utifrån mig själv. Men jag tror inte att jag hade kunnat ha ett stort engagemang på sikt om det bara hade utgått från mig. Utan nu har ju det som driver mig snarare utvecklats till ett samhällsengagemang för att jag tycker att alla människor behövs och för att jag vill att Sverige ska vara ett land där alla människor oavsett bakgrund, oavsett vad man har för utbildning, vad man har för förutsättningar ska känna att de behövs i vårt Sverige. Mm. Så du börjar liksom tänka på dig själv som individ och sen så tänkte du nej men alla verkligen kan bli sitt bästa jag. Mm. Och då liksom utvecklades det från att vara bara tanken på dig själv men till helheten att alla ska uppnå sin fulla potential. Ja precis så. Att jag brinner för idén om att alla människor ska ha möjligheterna att nå sina drömmar. Och tror att politiken har ett ansvar för att se till så att de som har till exempel föds i utanförskap inte ska behöva ärva det utanförskapet utan ge de förutsättningarna som krävs så att man själv ska kunna göra en egen resa i livet utifrån sina drömmar. Mm. Låter hur bra som helst. Varför valde du just Moderaterna? Jag valde att bli aktiv i sluttampen verkligen av förra valet år 2010 när jag gick på gymnasiet. Det blir ju så väldigt mycket i varje valrörelse att det är först då man verkligen ser alla partierna och de är ute på stan hela tiden och det går ju inte att undvika. Och det var också första gången jag skulle rösta. Så då tänkte jag att jag måste ju faktiskt veta vad det är jag röstar på. Så att jag gick ner och pratade med mina kompisar, vi gick ner och pratade på stan med alla partierna. Vi kollade ganska noga för vi ville liksom inte bara tro någonting utan vi ville faktiskt veta.
Och då var en grej som var väldigt viktigt för mig var just skolfrågorna såklart. Det är det ofta när man går i skolan. Och jag tyckte att man skulle kunna välja mycket själv. Man skulle kunna välja vilken skola man går på. Det var någonting jag inte kände var kanske självklart hos alla. Och jag ville också kunna bestämma mer över min egen skolgång än vad jag kände att jag gjorde. Mm. Så det var nog lite liknande som Oliver, lite varför jag valde att bli aktiv. Men idag så brinner jag väl väldigt mycket för alltså psykisk ohälsa. Hur man kan synliggöra det mer i skolan och ja, men just att man ska se alla elever och så. Så att skolfrågorna är verkligen en jättefråga för mig. Ja. Och psykisk ohälsa är ju faktiskt någonting som man måste ta upp mer och det får ju inte vara tabu längre. Nej, för precis. Det är ju så oerhört viktigt. Det är ju det viktigaste grunden man har, att man ska känna att man har, att man mår bra helt enkelt. Och det är utifrån det som man faktiskt kan leva ut sin fulla potential helt enkelt. Ja, så är det ju. Alltså, om man ska kolla på skolresultat så mår man inte bra i skolan. Så kommer man inte heller orka fokusera på plugget. Och därför tror jag att det är viktigt att man tar ett ännu större grepp om det och försöker motverka det i skolan. Och där är jag väldigt glad och stolt måste jag säga över vårt parti. För att vi har verkligen gått framåt i den här frågan. Alltså, från att inte ha talat om det alls när jag började engagera mig. Så var det liksom, det fanns inte ens på tal. Och då pratade vi liksom om bara 6-7 år sedan. Idag är det liksom någonting som är i fokus varje gång vi pratar om skoldebatten eller varje gång vi pratar om skolfrågan i stort. Och i helgen till exempel när Nya Moderaterna i Kronoberg hade sin valstämma och slog fast den politiken vi ska gå till val på, så beslutade vi ju att vi vill införa obligatoriska elevhälsosamtal med fokus på just den psykiska hälsan. Alltså som att vi idag har elevhälsosamtal med fokus på den fysiska hälsan, med man mäter sig och man väger sig och man pratar om kost och sådana saker. Så tycker vi att det är självklart att man också ska ha det när det gäller den psykiska hälsan. Och jag tror att det är väldigt viktigt. För det skulle också göra att tröskeln till att söka hjälp och att träffa liksom kurator och elevhälsovården för att prata om den psykiska hälsan skulle sänkas om alla gjorde det. Och då har man ett ansikte, man upplever att man redan har en kontakt. Och det tror jag är jätteviktigt. Och det var ju som har grundat sig i MUF och som verkligen visar att vi förändrar. Så det är någonting som har beslutats nu, att det är någonting verkligen Moderaterna här står för, att det ska komma in. Ja. Och jag tyckte det var väldigt tydligt också på partiet har varannat år en stor stämma när man beslutar massa politik. Och även där tog psykisk ohälsa upp väldigt mycket och vi fattade väldigt många bra beslut om det. Så jag tror verkligen att det är någonting som Moderaterna ser och som vi verkligen ska ta ännu mer tag i. Men vad var det som fick dig att bli aktiv? Det var, jag hade bott i USA i 2 år och varit upp här och tagit hand om barn. Och hade många vänner från hela världen men också USA. Och på något vis blev det alltid att vi pratade demokrati och vi pratade partier och ja, men vi pratade om hur strukturen var i de olika länderna och på något sätt så blev jag väldigt intresserad. För jag kom inte från Växjö från början utan jag kom från en mindre kommun där vi inte pratade så mycket politik i skolan och man blev inte så involverad i kommunen. Utan jag började då i USA när jag fick upp intresset och började googla på alla olika partier och det var där jag hittade att det var Moderaterna som stod mig närmast, att det var individen som skulle få välja själv och att individen skulle få uppnå sin fulla potential. Och sen så flyttade jag hem till Sverige och blev medlem direkt och sen så har jag gått därifrån. Och jag började engagera mig i Moderata studenter som är universitetsstudenternas förbund inom Moderaterna. Och där är ju också en viktig fråga, psykisk ohälsa. För ofta så pratar man ju kanske mer om de ungas ohälsa i gymnasiet eller högstadiet. Men det, man får inte glömma den här gruppen av universitetsstudenter, tycker inte jag. För det är lika viktigt där. Det är fortsatt hög press. Även fast man tar stegen i vuxenlivet så försvinner inte den psykiska ohälsan. Utan man måste se till att stöd finns i alla olika nivåer. Så därför var jag väldigt glad över att fortsätta mitt engagemang i Moderata studenter ute på universitetet. Framförallt.
Och där är det väl dessutom så att moderata studenter just i Växjö har faktiskt gått före lite i moderata studenter när det gäller just den frågan. Och har anordnat en gästföreläsning med tema just psykisk hälsa och psykisk ohälsa för studenter och så. Så det är ju ett jättebra exempel precis. På att vi försöker gå före i den frågan. Ja. Så vi jobbar ju inte bara med seminarier från politiker utan också samhällsgrundande. Hur kan vi göra det bättre för alla studenter, elever, personer som jobbar, personer som har hälsa. Alla ska ju kunna få den hjälp som de faktiskt behöver. Så jag tycker det är så kul att vi kommer från olika delar men vi har fortfarande vissa saker som binder oss ihop när det gäller det. Och det är det jag tror är viktigt att vi fortsätter jobba med när det gäller just liksom vårt parti. Och där ju Moderata ungdomsförbundet har gått före ganska länge. Men att se till så att vi på riktigt blir en rörelse som samlar människor med idéer. Och inte liksom, där det inte handlar om vem man är eller vad man har gjort för att man ska kunna engagera sig i Nya Moderaterna, utan vilka idéer man tror på att det är liksom våra idéer. Och bara så kan vi ju liksom bredda medlemsbasen och se till så att fler känner sig hemma i Nya Moderaterna. Och där upplever jag ju att vi har kommit jättelångt på kort tid. Och det är verkligen häftigt, precis som du säger, att vi kommer från olika delar av Sverige. Liksom. Vi gör olika saker, har gjort olika saker, men ändå så förenas vi av just våra idéer. Verkligen. Men vi märker ju att psykisk ohälsa är ju någonting som många unga brinner för framför allt. Och det är ju jättebra. Men finns det några andra viktiga frågor som ni brinner för? Någon av, vilken är er viktigaste fråga då kanske förutom psykisk ohälsa? Min viktigaste fråga, alltså jag tycker det här med alltså, på något sätt bron mellan skola och jobb är väldigt viktig. Jag brinner för alltså, praktik. Och också det här med till exempel koncept som ung företagsamhet tycker jag är jätteviktigt. Och det finns andra sådana här sociala, entreprenöriella läranden och sånt. Unga som driver välgörenhetsprojekt. Alltså mycket projekttänk älskar jag. Jag tror det behöver komma in mer i skolan. För jag tror det är så man kan knyta kontakter. Det är så man kan liksom bygga upp en bas för att sedan komma ut på arbetslivet. Och framförallt så kan jag känna att när jag gick i skolan och drev bland annat UF att ungföretagsamhet då, att man växte verkligen som människa för att man fick prova på att ta eget ansvar. Något som man inte annars ofta i skolan får göra och man fick mycket mer frihet att liksom självklart med hjälp. Men ändå att man utvecklades väldigt mycket och framförallt så fick man träffa andra företag och sånt, något som är jätteviktigt sen. Så jag tror vi behöver mer sånt i skolan och vi behöver få mer företag in i skolan för att kunna knyta kontakter och just att unga ska kunna få ett jobb efter studenten. För annars är det inte jättekul att stå när man ska ta studenten med en klump i magen. Liksom. Och det är viktigt att vi... Där tycker jag är viktigt att få in den offentliga sektorn också. Att självklart. Inte bara företagaren men så man kan ta hjälp av kommun och landsting. Så man verkligen får alla delar. Så man, för alla vill ju inte vara företagare heller. Utan man verkligen, så att alla kan få prova den delen av samhället som de faktiskt vill vara del av sen. Verkligen. Vad har varit din viktigaste fråga för, utöver detta med psykisk ohälsa? Jag skulle säga att den viktigaste frågan för mig och som jag också tror är den viktigaste frågan för Sverige i stort och för framtiden och för unga är ju jobben. Framförallt hur de ska bli fler men också hur de ska komma alla människor till del. Vi ser ju idag att utanförskapet biter sig fast särskilt starkt i vissa grupper i samhället. Ungas utanförskap är en stor utmaning, utrikesföddas utanförskap är en kanske ännu större utmaning. Och för att vi ska kunna lösa de här utmaningarna så finns det egentligen bara en väg framåt. Och det är fler jobb och lägre trösklar och bredare vägar till arbete. Och det är det jag brinner för mest. Hur kan vi se till så att alla människor får möjligheten att arbeta? Hur kan vi få möjligheten att alla människor får känna den här känslan liksom av att kunna stå på sina egna ben, kunna försörja sig själv? För att det blir så lätt att man diskuterar jobbfrågan ur ett krasst ekonomiskt perspektiv. Och det är givetvis viktigt. Alltså ett jobb är lön in på det egna kontot och skattekronor som tickar in till det gemensamma. Och det är viktigt. Så det är bara så vi kan se till att skolan blir bättre, vården tryggare,
omsorgen liksom byggd på en känsla av att man är trygg och säker där. Men det är också en social fråga, alltså det handlar om att bli del av en arbetsgemenskap, att känna att man är med, att man bidrar, att man kan växa med sin egen kraft, att man kan bestämma över sitt eget liv, för att det är i grunden det jobbet gör. Det ser till så att man kan bestämma över sin egen vardag. Men det låter ju verkligen jättebra det du säger, men vad har Alliansen och Moderaterna gjort för att hjälpa då unga bland annat för att lättare komma in i arbetsmarknaden? Vad är det för konkreta som faktiskt Moderaterna har gjort? Först och främst så handlar det ju om de omfattande förstärkningarna vi har gjort på arbetsmarknaden. Och det gäller ju alla grupper. Liksom, att vi har sett till så att det lönar sig mer att arbeta. Det gör att fler söker sig till arbetsmarknaden. Vi har sett till så att det också blir enklare och billigare att anställa särskilt unga och också då utrikesfödda. Vi har halverat arbetsgivaravgiften och nu dessutom då sänkt ännu mer för de absolut yngsta. Och det är någonting som, alltså jag fick mitt första jobb tack vare detta. Jag fick mitt första riktiga jobb på Max hamburgerrestauranger. Och det är en berättelse jag delar med väldigt många jag känner och väldigt många unga. Att tack vare att det blev billigt att anställa oss unga så var det fler företag som fick möjligheten att också göra detta. Och man kan säga precis vad man vill. Det finns alltid de som kritiserar de jobben. Och det gör lite ont i mig. För att säga vad man vill, men det är en erfarenhet som är viktig. Det är känslan av att delta i en arbetsgemenskap. Det är den här känslan av när klockan ringer på morgonen och man kanske inte är så glad när den går av liksom lite för tidigt. Men det betyder fortfarande att man ska få se till så att man själv kan försörja sig. Att man får vara med och bidra. Liksom. Att man får erfarenhet och kontakter. Det är jätteviktigt. Det är ju det som är så bra när man har halverat den här arbetsgivaravgiften. Då blir det ju billigare att anställa oss unga och då blir ju unga mer attraktiva på arbetsmarknaden också. Eftersom unga oftast inte har den erfarenheten som någon äldre har som har varit i jobbat på Max kanske en längre tid då. Men om det nu blir billigare att anställa en ung, då klart man vill ha den och det är ju jättebra för att verkligen få in de unga på arbetsmarknaden. Ja, och där har vi ju sagt att politiken ska då göra det billigare genom att sänka arbetsgivaravgiften. Istället för att gå den andra vägen som ju då är att man sänker lönerna. Men det har ju inte skett, utan vi ser ju att i Sverige konkurrerar vi inte med låga löner. Nej. Utan med mycket kunskap. Och då har man gjort de här förändringarna istället för att sänka lönerna. Och det tror jag är helt rätt väg att gå. Där går ju vi nu till val. Där detta är en av de tydligaste konflikterna också. Socialdemokraterna vill ju ta bort detta. Man beräknar att det är 80 000 jobb för unga som skulle försvinna liksom, om de fick igenom sin politik. Och det är för detta vi måste ta strid nu i valrörelsen. För att skydda ungas jobb från Socialdemokraterna. Där är jag väldigt stolt som uppför att partiet fortsätter satsa på oss unga. Att man inte ser bort på ungdomarna utan faktiskt vill få in alla i arbetslinjen. Att man inte, och det, om man inte har ett jobb så kommer man ju utanför så mycket annat också. Man stannar ofta mer hemma, man kommer inte ut i samhället lika mycket och på det viset så gör ju att man inte får leva ut till den potential som så många av oss faktiskt, det är det vi står för. MUF, att varje individ ska uppnå full potential och vi tror ju, eller jag tror i alla fall att det är det, en del av det är att ha ett arbete. Det tror jag är en väldigt annan viktig poäng, alltså just det här med att engagera sig i ett ungdomsförbund, vad det kan göra för skillnad kan man ju fundera på ibland. Men jag skulle vilja säga att det gör väldigt stor skillnad och jag upplever att vi har väldigt stor påverkan på vårt parti för att hur gärna man än som 40, 50, 60-åring vill unga väl så är man ju inte ung själv. Och det är enbart en ung människa som kan veta hur det är att vara ung år 2014. Och där gör ungdomsförbunden väldigt stor skillnad för att vi kan förklara de utmaningarna vi ser och då kommer de också att lyssna på oss. Vi har ju ändå ett snällt parti och de lyssnar ju faktiskt på det vi säger. Så vad vi tycker, vad vi känner, gör ju faktiskt skillnad. Och det är ju därför jag tror vi fortsätter också vara drivna i ett ungdomsförbund. Att
det vi gör har påverkat faktiskt. Ja. För om det vi skulle göra inte har någon påverkan alls, då tror jag inte man hade varit lika drivkraftig heller. Nej. Nej, men det finns många konkreta exempel. Alltså, igår presenterade ju regeringen förslaget om att nationella proven ska rättas externt. Alltså att det inte är ens egen lärare som ska sitta och rätta de nationella proven. Och detta är ju en fråga som Moderata ungdomsförbundet har drivit sedan, jag tror att det är 2011. Mm. Och nu blir den verklighet. Mm. Jag tror att vi var först ut med frågan och nu så ser vi till så att det blir verklighet. Och det finns ju så många exempel på frågor som har fötts i Moderata ungdomsförbundet, kommit till Nya Moderaterna och nu till verkligheten. Det är viktigt. Mm. Det är också ett betyg på att vårt engagemang gör faktiskt skillnad. Verkligen. Och i debatten så har ju ändå kommit upp många nya frågor så som jämställdhet och hbtq-frågor och sånt. Vad säger Nya Moderaterna om detta och vad säger ungdomsförbundet om det? Säger vi någonting? Är vi för detta? Självklart. Jag skulle vilja svara på den frågan. Alltså för oss är alla människors lika värde. Jag kan inte beskriva ens hur stor betydelse det är för mig och för resten av alla de som delar våra idéer. Och där finns det mycket kvar att göra. Det tycker jag man ska verkligen säga. Sverige är ett relativt jämställt land. På många punkter är vi väldigt duktiga. Men vi kan definitivt bli bättre och det finns orättvisor man kan se i samhället idag som jag inte tycker är okej. Det gäller att vi fortsätter att kämpa. Jag läste nyheterna igår och såg att det var en kille i Stockholm som hade blivit utslängd från en taxi på grund av att han var homosexuell. Och så länge sånt fortsätter att hända så har vi mycket kvar att göra. Alltså detta kokar också tillbaka och ned till vad vi sa från början, alltså det här om att få bli sitt bästa jag, att få förverkliga sig själv och nå sin potential. Vi måste ju se och erkänna, och där har vi kommit väldigt långt på kort tid också, att det finns strukturer i samhället som konsekvent försöker hålla tillbaka människor på grund av olika saker som man själv så att säga inte har valt eller kan hjälpa. Och det kan vara en sån sak som att till exempel på arbetsmarknaden så ser vi ju att kvinnor har lägre slutlön, därmed lägre pension. Och detta kokar i stort ned till några olika saker. Det handlar om att vi har ett ojämnt uttag av föräldraförsäkringen, att vi har ett ojämnt, inte lika ojämnt men fortfarande ojämnt, uttag av vab-dagar, alltså vård av sjukt barndagar. Att kvinnor i högre utsträckning arbetar deltid än män. Och alla de här tre sakerna handlar ju i grunden om att vi har en ojämn fördelning av det oavlönade hushållsarbetet. Alltså, män tar inte sitt ansvar hemma i lika hög utsträckning. Detta är en utmaning där vi killar behöver steppa upp. Vi behöver säga att så här, nu är det dags för ett jämställt samhälle. För vi behöver ju verkligen hjälp från hela samhället. Det är ju ofta, för när man kollar så är det ju ofta mellan kvinnor. Och då är det ju inte bara kvinnor som ska kämpa för detta, utan det är ju alla. Det är ju männen också. Det är ju samma jämställdhet ska ju också ha. Det ska ju kvitta vilken hudfärg du har för att få ett jobb. Det är ju också lika viktigt att alla, den som har mest kompetens, den som är mest lämplig till att utföra ett jobb ska ju få det. Allt annat ska ju kvitta, verkligen. Och där gäller det att man jobbar alltså redan från början. Och det är ju till exempel förskolan väldigt bra på idag, upplever jag. Men självklart, där kan man ju också bli bättre. Men just det här på att alltså, det är ju redan barns attityder när man pratar med barn om vad de tycker och tjejfotboll, vad tycker de om det, vissa killar. Alltså så här, man hör ju det redan på de väldigt, väldigt små barnen. Och där tror jag att det gäller att bygga upp en attityd redan från början av liksom, ja, men jämställdhet och att alla är lika mycket värda. Så att jag tror att det finns många grupper i samhället där man kan jobba mer, och där gäller det självklart också att man jobbar med familjerna liksom. För att oavsett vad skolan säger så kokar du ändå ner till att det är inte det enda i barnets liv liksom. Så jag tror att hela samhället verkligen måste ta ett gemensamt ansvar för detta. Ja, verkligen. Och det finns så många exempel. Alltså, jag tror, jag var och talade på en skola för ett tag sedan och då om just precis detta. Jag var inbjuden för att prata om det. Och
alltså det finns så många små exempel men som ändå påverkar väldigt mycket vad vi tycker är okej att säga och vad som är okej att liksom häva ur sig i de mest vardagliga situationerna. Alltså det kan vara liksom rasistiska skämt och så sitter det liksom fem personer och skrattar. Mm. Alltså någonstans så måste vi gemensamt bestämma oss för att säga emot och säga ifrån. Mm. Och säga att nej, men varför säger du så? Det där är inte okej. Alltså om vi ska ha ett samhälle där man inte gör skillnad på människor så behöver man göra det liksom till sitt personliga ansvar. För det är precis som du säger. Om kampen för allas lika rättigheter, alltså om vi tar till exempel när man hade i USA de stora liksom diskussionerna, demonstrationerna och den stora politiska rörelsen för lika rättigheter för alla människor oavsett hudfärg. Om den kampen bara hade drivits av de som själva förtrycktas hade vår värld inte kommit så långt som den har gjort. Och det gäller ju alla frågor. Mm. Det gäller jämställdheten, det måste bli en fråga för alla. Det gäller homosexuellas lika rättigheter, det måste också bli en fråga för alla. Alltså det är ju dagen när liksom heterosexuella tar strid för homosexuellas lika rättigheter som vi på allvar kan förändra detta. Mm. Men där är vi inte idag, men dit måste vi. Det är en lång men viktig väg. Vi är ju ett föregångsland för jämställdhet i världen, men för att vara ett föregångsland så måste man ju fortsätta och utvecklas och bli ännu bättre. Mm. Och man måste ju visa att det finns inget stopp för att nu är jämställd, nu behöver vi inte göra mer, utan för att vara föregångsland så måste man fortsätta kämpa, fortsätta visa att det faktiskt finns ojämlikheter i samhället. Och det är där jag tror vi är, och vi måste fortsätta visa att jämställdhet är den enda vägen att gå. Mm. Ja, och sen så tror jag att det är en förändring som tyvärr tar lång tid. Mm. Det tar lång tid att förändra ett samhälle, och jag såg också det var likadant med hur många bolagsstyrelser, hur många ordförande det är som är kvinnor. Alltså det är ju inte många. Mm. Det är jättefå. Samtidigt så är det väl fler tjejer idag, om jag inte har fel, som läser på universiteten män. Mm. Så att jag tror att vi är på rätt väg, men vi ska inte sluta och vi måste jobba hårdare. Tror jag. Ja, i jämställdhetens namn, apropå det här med skolan. Där är det ju en jämställdhetsfråga som slår mot killar också. Mm. Alltså det finns en väldigt utpräglad och uttalad norm att killar i högre utsträckning ska vara stökiga i skolan. Och det blir ju i någon mån en liksom självuppfyllande profetia. Alltså, där ser vi massa killar som kommer till skolan och som sen blir liksom stökiga för att det förväntas. Mm. Och som får stora problem sen framåt i livet. Mm. För att man har liksom inte varit seriös i skolan. För killar så är det i mycket högre utsträckning så att det är coolt att strunta i skolan. Mm. Och detta är ju ett samhällsproblem också. Mm. Och det visar ju också ganska nyligen genomförda undersökningar från regeringen. Liksom att här har vi en av vår tids kanske främsta jämställdhetsutmaningar också. Mm. Som slår mot killar. Mm. Och det måste vi ta tag i. Där behöver vi ju se till så att skolan ser alla och glömmer ingen. Liksom. Mm. Ja, man får inte glömma killarna i detta heller. Nej. Utan man måste fokusera på hela samhället. Ja. Så är det ju verkligen. Men vi har ju ett väldigt roligt event som kommer upp här i Växjö i maj. Det är den 5-11 maj. Mm. Då är det Prideveckan. Mm. Vi ska ju delta, vi ska ha kul, vi ska vara aktiva och vi ska få upp frågor och tankar kring det. Mm. Vad ska MUF göra under den här veckan? Kan ni ge oss lite hintar vad vi ska stå för och vilka frågor vi ska få upp i ljuset just den veckan? Vi kommer väl driva många frågor som rör alltså frihet, öppenhet och tolerans. Vi kommer att använda några aktiviteter varje dag under hela veckan med olika teman som du kanske kan berätta lite mer om. Mm. Ja, Nya Moderaterna har ju bestämt sig för att göra en storsatsning, så moderpartiet då så att säga, på den här veckan. Och det betyder jättemycket skulle jag säga för oss i Moderata ungdomsförbundet också. För att vi har ju någonstans varit motorn i partiet för att lyfta HBT-frågan. Mm. Men där ser vi nu då att vi har bestämt oss för att vi ska ha någonting som ska hända varje dag under Prideveckan.
Det blir seminarier, vi kommer ha ute på olika skolor och olika evenemang. Det blir bland annat en paneldiskussion där det kommer finnas med representanter för Öster och Moderaternas nationella HBT-talesperson Olof Lavesson som ska tala på temat är idrotten öppen för alla? Och diskutera just vad man har för liksom attityder och utmaningar inom liksom idrottsrörelsen när det gäller HBT-frågor där vi ser ganska tydligt att många HBT-ungdomar väljer bort idrotten för att man upplever liksom att man inte kan delta på samma förutsättningar, att omklädningsrumssituationer är, det är inte ovanligt liksom att ens kärlek blir det värsta skällsordet i ett omklädningsrum. Så får det inte vara. Där behövs en förändring. Så det kommer vi ha ett samtal kring på en skola. Vi kommer ha ett seminarium om tillväxt och tolerans ute på universitetet. Vi kommer ha mångfaldskampanj i valstugan innan Pride-paraden. Och så kommer vi gå Pride-paraden. Och så kommer vi givetvis att gå Pride-paraden. Det kommer ju, där tror ju jag att muffarna kommer vara mest taggade och bara ha så himla kul. Ja. Nog att nya Moderaternpartiet kommer vara, men jag tror vi kommer synas och höras mer. Ja. För att vi kommer vara så sjukt taggade ja. På detta verkligen. Nej, men det tror jag kommer bli jättekul. Mm. Ja, så vad är det ni ska göra i vår, sommar och höst? Hur ser valkampanjen och valplanen ut för MUF? Ja, vi har ju det absolut roligaste framför oss kan jag verkligen säga. Jag är grymt taggad. Våra medlemmar är nog ännu mer taggade nästan. Det ska bli väldigt, väldigt roligt och det händer väldigt, väldigt mycket kan man säga. Vi har ju den 25 maj så är det ju val till Europaparlamentet. Så det är ju det första som händer kan man ju säga. Vi kommer ha, ja, grillkvällar, debattutbildningar, kampanjer på alla länets skolor. Vi kommer debatter, alltså synas överallt. Ja, göra väldigt mycket och ha fantastiskt roligt tillsammans. Och, väldigt mycket olika saker ja, också. Precis. Verkligen. Både ha kul och grilla men också ha seriösa föreläsningar ja. Och ja, sånt. Precis. Mm. Och det som är det bästa med ett valår är ju att alla uppmärksamma i politiken, för det är ju faktiskt alla människor som är myndiga har ju rätt att påverka vilken riktning vi vill att Sverige ska gå i. Både i Europa då nu, men även i kommunen, vad vill vi med Växjö, vad vill vi med Kronoberg och vad vill vi med Sverige. Så att jag ser fram emot det, det kommer vara mycket, det kommer bli fantastiskt roligt och jag tror att vi kommer förhoppningsvis vara väldigt nöjda även den 15 september när valet är över och vi vet att vi har kämpat hårt och vunnit. Det ser jag fram emot. Mm. Jag har ju sagt att vi den 15 september på morgonen ska ha morgonkampanj där vi om vi har vunnit valet ska dela ut en checklista där man ska kunna kryssa av våra vallöften och nu behöver vi inte prata om att vi inte skulle vinna valet för det kommer vi givetvis att göra. Men det ska det bli den 15. Jag ser fram emot jättemycket den valrörelsen som är framför oss. Moderata ungdomsförbundet kommer att vara liksom den stora energisprutan i partiet. Och det är vi alltid. Och det är fantastiskt roligt. Men Moderaterna i stort är också på tå. Alltså vi ser verkligen att ute i kommunerna så börjar man komma igång. Det är dörrknackning, det är samtalskampanjer, det är liksom utbildningar, det är välja möten hela tiden. Liksom. Det är jätteroligt att vi verkligen har kommit igång. Och det som jag är mest spänd på just nu är att jag håller på helt enkelt med min personvalskampanj. Och den kommer handla mycket om det här som vi pratade om i början. Alltså det här med alla människors möjligheter och möjligheter helt enkelt. Det är ett ord jag tycker mycket om. Så att den ska väl släppas här liksom under våren. Och det ska bli väldigt spännande. Det ser jag fram emot jättemycket. Och det är ju i samarbete liksom med ungdomsförbundet och partiet liksom ihop. Så, så att det ska bli jättekul att se liksom hur den slår. Så. Mm. Ja, och det är något som är väldigt roligt också tycker jag är att Moderata ungdomsförbundet har lyckats få väldigt många kandidater på alla listor i hela länet, framförallt i Växjö.
men även länet i stort, där vi verkligen kan se till att efter valet att unga människor är med och påverkar vardagen, och det tycker jag är jätteviktigt. För det är ju ändå det, hur fina idéerna än är så är de inte finare än när de blir verklighet. Så att det ser jag verkligen fram emot, så att jag längtar till valrörelsen, jag ser väldigt mycket fram emot det, men på ett sätt ser jag nästan ännu mer fram emot efter valrörelsen när vi har så många unga som kan vara med och påverka på riktigt. Ja, och där ska man verkligen ge en stor eloge, skulle jag säga, också till det arbetet som Anna och som distriktsstyrelsen har bedrivit här nu i flera år, för att liksom se till så att vi får mer av det här med den riktiga påverkan. Alltså att det politiska engagemanget handlar i grund och botten, det är därför vi är engagerade, för att vi vill förändra. Det har man verkligen bestämt sig för här i Kronoberg. Kanske om man ska sticka ut hakan lite mer än någon annanstans i landet, så har Moderata ungdomsförbundet verkligen tagit ansvar för att se till så att vi unga är med och påverkar. I Växjö nu så skulle jag säga att vi är en av de kommunerna i hela Sverige där unga har mest inflytande. Och nu efter valet kommer vi se detsamma i flera andra kommuner i länet, men också i den nybildade regionen som ska till, där ju Moderata ungdomsförbundet har en toppkandidat. Så det är ju jätteroligt, verkligen. Vi blir större än Miljöpartiet. Ja, det är ju mäktigt. Men det som är så bra, som vi kan knyta ihop till som vi sa i början, var ju att partier faktiskt lyssnar på ungdomsförbundet. Och ett verkligen kraftsäkert sak är ju att vi har ju faktiskt platser på högt upp på listorna i hela länet, men framförallt i Växjö också, där vi har fem unga på just nu på valbar plats in till kommunfullmäktige. Det är alltså 25% av listan. Ja, det är jätteviktigt. Det är ett styrkebesked. Verkligen, och det är ju så, tillsammans med MUF och partiet Nya Moderaterna så kan vi ju verkligen göra skillnad. Både för bättre för hela Växjö, men bättre för alla ungdomar. Ja, precis. Och vi vill ju självklart ha ännu mer folk som kan vara med och påverka och som kan hjälpa till att bedriva valrörelse, men som också bara vill engagera sig eller stötta oss. Så jag skulle ändå vilja skicka med att det går väldigt bra att bli medlem i Moderata ungdomsförbundet. Då kan man gå in på vår hemsida muff.se, eller så kan man skicka ett sms med MUF mellanslag medlem till 72550. Och dessutom så kan man gå in och like oss på Facebook, för där ser man, där uppdaterar vi ständigt allting som händer. Så det är nog så man bäst får koll på vad vi gör. Och där kan man skicka ett meddelande till oss om man vill engagera sig. Och då är det MUF Kronoberg. Just det. Tack så jättemycket för ni ville sitta med här idag. Kul. Det har varit jättekul att prata. Verkligen. Jag hoppas att ni har fått ta del av vår politik, vad vi gör för unga, vad vi gör här i Växjö. Och ni tycker att det låter så sjukt kul det vi håller på med, det låter som vi har en bra politik, tveka då inte på att höra av er. Gå in på vår Facebook-sida och like oss, MUF Kronoberg. Där kan ni också bara ta kontakt med någon av oss, antingen mig och Denise Sigvardsson, Anna Gusspeler, Oliver Rosengren, så ska vi se till att tillsammans så har vi jättekul under valtiden framöver, och så ser vi till att vi vinner valet den 25 maj, men också den 14 september.